Gato, no, no. Qué cochino el gato. Ya, pero vamos a ver. Me va a facilitar mal esto. Como con. No, no, no. Fue ese tiempo para emprender que pura. Te va a dar un juego de dan. ¿Sky Health? No. Ok, de dit bord. Det mitt bord. Nei, ok, Luke, hva er det? Søren, høyd med bacon og matchke. Kjære. Du bør kjære at nå blir ikke nær. Jeg sitter med hans et levers. Nei. Fisker bare i hvit saus. Hans levers. Ja, så fint. Jeg vet hva jeg har ikke vil lære til hjem. Sätter du han lite närmare så du ser han sitter liksom. Inte så länge. Jag är inte vägat. Bye bye. Urända sen. Villa var fjärm. Precis. Ja, bäst här. Det är fyrskattar vad det är. Ja, vet du om det. Men jag känner inte, det finns ju så mycket att göra i Bergen. Vadå? Fortell mig vad vi ska göra i Bergen. Jag googlade igår allt som har att göra i Bergen. Vad vi rams upp det vi kan göra i Bergen. Vi har ju massa museum. Allt som är av kode har vi enten sett eller det ena som är nytt är inte med vits att se på och den nästa intressanta kommer 11 november. Nästa? Båtturen till fjorden och det så är det är 3,5 timmar i regn och min mor är blivit intresserad att se på fjorden. I regnvärd. Sitte på en båt i 3 timer, 3,5 timer. Neste.